Ja, då är det dags för dagens andra frukost, eller eventuellt 11 kaffe. Sitter på Starbucks, utedelen. Bara hårdingarna som sitter här, del lokalbefolkningen vill ju att det ska vara så varmt som möjligt. Sitter där inne och myser. Men det är rätt behagligt här. Solen lyser och här inne så känner man inte av den värsta kylan. Det är väl stigit upp till 9-10 grader nu i alla fall. Men det är ju som Nordpolen, det är för argentinarna. Vi tycker att det är rätt skönt faktiskt. Himlen är ju blå. Så en fin oktoberdag hemma skulle man kunna säga. Och här breder han sin bagel. Jag är väl inte lika hälsosam. Jag har tagit en croissant. Sen huruvida kaffe i stor mängd är hälsosamt eller inte, det vet jag inte. Men vi kan väl säga som så. Peter, han är 50 år och lever fortfarande efter den där kaffekonsumtionen, så att helt farligt kan det ju inte vara.